Syntolkning av filmen Bygg en koja i skogen med Furir Kraft. Filmen börjar med en syntolkningsintroduktion. Jag som syntolkar heter Sofia Kummel. I filmen möter vi furiren Jakob Kraft, spelad av Charlotta Dahlén. Furir Kraft är i 30-årsåldern, är cirka 165 cm lång och har brunt axellångt hår. Furir Kraft är klädd i mörkblå uniformsbyxor, en grovt stickad grå ylletröja och uniformsmössa. Vit text på turkos bakgrund. Bygg en koja i skogen med Furir Kraft. Malmköping, mitten av 1800-talet. Snön ligger vit över Malmahed och i skogen runt Plevnahöjden. Uppställning! Mitt namn är Furir Jakob Kraft och jag är soldat här vid Södermanlands regemente på Malmahed. Överste Kuylenstierna har beordrat oss att patrullera i den här backen för att hålla utkik efter fiender. Ett mycket ärofyllt och viktigt uppdrag som... Nej, vet ni vad? Överstarna sitter säkert och skrattar åt oss någonstans nu. Det här är inte ett dugg ärofyllt. Dödstråkigt är det dessutom. Men det är nog bäst att vi börjar gå innan han ser att vi står här och dräller. Kom! Kraft vänder sig om och börjar raskt pulsa upp för backen och in i skogen. Nej, nu tar jag inte ett steg till. Jag måste kraftsamla mig. Det gör nog ingenting att vi tar en liten vilopaus. Men vi kan ju inte sitta här på marken. Det är både blött och kallt och översten kan få syn på oss. En koja behöver vi. Jag ska visa hur vi gör. När vi bygger en koja så får vi bara använda oss av pinnar och grenar som ligger på marken. Inga träd får komma till skada. Tog ni med er filtarna? Tack! Kraft börjar arbeta med att addera fler grenar och kvistar till en halvt färdigbyggd koja på marken. Han lägger två stycken yllefiltar över kojan som skydd. Se där! Vi har byggt en alldeles utmärkt koja att vila oss i innan det är dags att fortsätta jobba igen. Men vi får inte glömma att lämna platsen som vi fann den. Om överste Kuylenstierna skulle få nu som att vi har vidat upp på sin hemlig koja i skogen, ja då får vi nog hitta ett annat regemente att jobba på i framtiden. Kraft vänder sig om och promenerar avslappnat bort till kojans öppning för att sen försvinna in i den. Vit logotyp mot turkos bakgrund. Sörmlands museum, en del av Region Sörmland.